Det här är ATV SWE-AM, en riktigt tuff mini-ATV för den lilla motorentusiasten. Den påminner mycket om en riktig ATV-designen. Se bara på de här fräcka LED-lyserna fram till. Ljuseffekter finns även bak till. Även från den här vinkeln så ser ATV:n riktigt, riktigt läcker ut. Lägg märke till häftiga detaljer som det här höga styret med backspeglar. Tuffa skärmar i mattsvart finish. Sits i limpa modell. Och den här pakethållaren bak till. Hjulen har snygga svarta fälgar. Och däcken är tillverkade i EVA-material som är lite mjukare skumplast för tystare drift och längre livslängd. Och alla hjulen har individuell stötdämpning för högre komfort för den lilla föraren. Här i anknytning till styret så finns en riktig startnyckel och switch för att välja mellan snabb och låg växel och fram eller back. Gasa gör man med den här gaspedalen som sitter för höger fot. Och den här ATV:n stannar automatiskt så fort man släpper den gaspedalen. En högtalare finns inbyggd i ATV:n. Och då finns en knapp på styret för tuta. Och en knapp för att slå på musik. Det finns några förinspelade melodier. Här har ni själva bilstereon kan man kalla den för. Där kan man också ansluta antingen en USB-enhet i två olika format. Alternativt koppla ihop sin smartphone med Bluetooth. För mer information om den här fräcka ATV:n kan jag rekommendera ett besök på www.rull.se.